J20 fortsatte sin försäsong förra veckan med att först besegra Malmö Redhawks för andra gången den här försäsongen, och därefter blev det förlust här hemma mot Växjö Lakers med 2-4. I 2-4 förlusten mot Växjö gjorde Wilmer Starman sitt första mål i Rögletröjan. Nej, vi åkte först ner till Malmö och vann där till slut. Alltid roligt att slå Malmö, har man märkt när man kom hit, så det var extra roligt. Och sen nu dagens match, eller hur säger jag, mot Växjö i torsdags, så blev det förlust tyvärr. Men vi försöker hitta vårt spel och det kommer komma. Jag tror vi är på rätt väg. Du blev målskytt mot Växjö trots förlust där. Ditt första mål i Rögletröjan under försäsongen. Hur skönt var det att trygga dit den? Det var roligt faktiskt. Det var skapat mycket men inte fått det sitta än så länge. Men det var skönt att ni kom. Det var det. Du kom ju hit till Rögle från Tröja Ljungby. Hur har du trivts här första tiden i klubben? Jag trivs jättebra. Ja. Allting är på en helt ny nivå än vad jag är van vid. Och det är grymt roligt. Det är det verkligen. J18 åkte till Småland för att ta sig an Tingsryd i deras andra träningsmatch den här försäsongen. Det blev till slut en 4-1-seger för Rögle, och en av målskyttarna heter Max Karlsson, som också nyligen har fått ett C på bröstet. Det var en helt okej match. Första perioden var helt okej, men sen de två sista perioderna slappnade vi av lite. Jobbade inte riktigt som vi skulle. Följde inte gameplanen riktigt, men det var en... ja. Så där match, man är skönt att vinna. Vad tycker du om er försäsong än så länge? Jo, men det är bra. Vi tränar på bra. Matcherna, vi har bara spelat två matcher hittills. Men helt okej matcher, men det finns fortfarande mycket att jobba på. Och du har blivit kapten i laget också. Hur känns det? Nej, men det är kul att få det förtroendet. Känns som att jag har bara försökt vara mig själv, och kul att få det förtroendet på. Varför tror du att just du har blivit vald till det uppdraget? Nej, men... jag känner bara, jag har varit med själv och försökt pusha laget nu under sommarträningen och försökt driva på gruppen så bra som möjligt, så det är därför. I veckan spelar J20 dubbelmöte med Frölunda onsdag och torsdag, och till helgen åker J18 på en längre teambuildingresa. Det ska bli träningsmatcher mot Färjestad, Djurgården och Linköping. Så håll utkik efter material därifrån på juniorernas Instagram @roglejuniorer. Det här var allt från veckans juniorsvep med mig, Joel Nordström.